6275 eller 6281 står det. En potensfunktion i är lika med, skriver vi där, i är lika med 4 multiplicerar med x upphöjt till a, är a är lika med 3. A, inte 9. Så. Beräkna i då x är lika med 2. Så x är lika med 2. Så har vi i är lika med 4x upphöjt till 3 betyder det. Därför att a är 3. Så har vi 4 multiplicerar med 2 upphöjt till 3. Då har vi 4 multiplicerar med 8. Då har vi 32. B. I är lika med 4x upphöjt till 3. När x är lika med 0. Ja, så har vi 4 multiplicerar 0 upphöjt till 3, då är det 0. C, x är lika med 1,5. Så i är lika med 4 multiplicerar med x upphöjt till 3. 4 multiplicerar med 1,5 upphöjt till 3. Så har vi 1,5 upphöjt till 3. 1,5 upphöjt till 3 fick vi 3,375. Så har vi multiplicerat med 4 där, så har vi 13,5.